Och ekipagen bakom startbilen svingar nu med 100 meter kvar till start. Startbilen släpper iväg fältet snabbt från början. 4 Right on Win, 7 Ivan Ivanovic. Men täten den tar 4 Right on Win. Där i andra spår 7 Ivan Ivanovic. Vi har 2 Bam Bam V rygg på ledaren. En bit ut i banan har vi 8 City of Peace. Vi har de här i utgången av den första svängen. 4 Right on Win för 2 Bam Bam V. Där som tredje 7 Ivan Ivanovic. En bit ner i andra spår nu 8 City of Peace. Upp till 500 meters passeringen ledande 4 Right on Win har travat 500 meter på 1:11,9 och vi ser en bit ner i spåren 10 Hotland Cruiser FT. Just nu som 2 i andra spår 5 Arthur Book och 3 ytter 9 Goes All In invändigt som 4 3 Paradisi har sin rygg 12 May the Legend. Fjärde ytter 11 Open House alltjämt i tredje 10 Hotland Cruiser FT. Avslutad hela gör 6 Dark Witch. Ut i spåren nu 9 Goes All In. 700 meter till mål för ledande 4 Right on Win som har 8 City of Peace på utsidan. Vi kommer upp till varvning 1000 meter en 15,2. I rygg på ledaren där har vi 2 Bam Bam V. Ut ett spår 9 Goes All In där det vida spår även 11 Open House. Väl samlat fält där inne i slutsvängen. 400 meter till mål för 4 Right on Win som i sin rygg har 2 Bam Bam V. Där i andra spår har vi 8 City of Peace. Med i Dennis rygg 5 Arthur Boko. Strax har vi ledande 4 Right on Win vid upploppets början. Utvändigt 8 City of Peace. Sen byter banan nu även 5 Arthur Boko. 4 Right on Win håller fortsatt längden till 2 Bam Bam V. Det är 4 Right on Win.